Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, på interpellation 342 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, flyktingstatus och semesterresor till hemlandet. Ordet går då först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Markus Wiechel har frågat mig om jag anser att personer som innehåller uppehållstillstånd till följd av flyktingskäl kan behålla sin flyktingstatus även i de fall de åkt till sitt hemland på semester och vilka åtgärder jag är beredd att vidta om så inte är fallet. Han har även frågat om hur nuvarande hantering av uppehållstillstånd rimmar med asylrätten när människor som inte har skyddsbehov ändå har flyktingstatus i Sverige, samt om jag kommer att vidta några generella åtgärder mot bakgrund av att personer med flyktingstatus åkt på semester till sina hemländer. Om en person med flyktingstatus frivilligt återvänder till det land han eller hon flytt ifrån kan det innebära att personen inte längre är flykting och att personens flyktingstatusförklaring därmed ska återkallas. Det följer av både utlänningslagen och internationell rätt. Det kan i vissa fall då bli aktuellt att återkalla personens uppehållstillstånd. Det är Migrationsverket som efter en individuell bedömning i varje enskilt fall avgör om en statusförklaring eller ett uppehållstillstånd ska återkallas. Att vissa människor missbrukar asylsystemet är beklagligt och ska motverkas. Både Migrationsverket och gränspolisen arbetar idag också med att kontrollera att detta inte sker. Migrationsverket har bland annat fattat beslut om att inrätta en nationell funktion för kontrollanalys som ska öka förmågan att upptäcka och agera mot missbruk. Regeringen har förtroende för att Migrationsverket tillsammans med gränspolisen tillämpar befintligt regelverk och avser inte att vidta några ytterligare åtgärder i nuläget. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige är som bekant ur migrationspolitisk synvinkel ett unikt land. Och få länder har i modern tid bedrivit en så liberal och ansvarslös migrationspolitik som Sverige. Därtill har vi unikt generösa villkor för de som har valt att söka sig till vårt land. Vilket naturligtvis också har gjort att attraktionskraften att söka sig just hit har ökat. Det enorma asyltrycket har dessutom främst handlat om människor från länder långt ifrån vårt som på kort tid har lockats till Sverige. I vårt land har också mängder av uppehållstillstånd beviljats och då med hänvisning till att det handlar om människor på flykt. Fru talman, trots höga skattenivåer som legat i världstoppen och ett slaktat försvar har otryggheten ökat explosionsartat. Och grundläggande välfärd såsom vård, skola och omsorg har raserats. Segregationen har ökat och utanförskapsområdena växer. Inte minst mot bakgrund av Rysslands vidriga aggression och invasion av Ukraina ser vi ytterligare konsekvenser av den här förödande politiken. När vi nu skulle behövt ett betydligt bättre utgångsläge för att kunna ta emot flyktingar, främst kvinnor och barn, från närområdet så lider vårt samhälle stort av de migrationspolitiska vägval som tidigare har gjorts. Fru talman, statsrådet har fått tre frågor från undertecknad. Varav samtliga syftar till att få ett klargörande av regeringens acceptans för ett återkommande missbruk av asylrätten. Nämligen att människor som har fått uppehållstillstånd i Sverige på basis av att det anses vara flyktingar väljer att semestra i sina ursprungsländer. När så sker har skyddsgrunden för dessa individer antingen upphört eller så har den varit felaktig från början. Därmed bör vederbörande förlora sin flyktingstatus och uppehållstillstånd. Om så inte sker så medverkar faktiskt regeringen till att urholka asylrätten. Fru talman, migrationsministern väljer sitt svar påtala att en person med flyktingstatus som frivilligt återvänder till landet han eller hon har flytt ifrån kan riskera att förlora sin flyktingstatus samt uppehållstillstånd mot bakgrund av skrivelser i utlänningslagen och internationell rätt. Statsrådet säger även att det är Migrationsverket som gör en individuell bedömning i varje enskilt fall och som avgör detta, och han påstår sig se det som problematiskt att asylsystemet missbrukas. Trots detta ser vi återkommande exempel på hur personer med flyktingstatus närmast åker skytteltrafik mellan sina hemländer och Sverige. Vissa kanske rent av bor i sina hemländer samtidigt som de likt Iraks tidigare försvarsminister åtnjuter det svenska bidragssystemet. Och det här håller inte. Det borde rimligtvis vara så att man per automatik förlorar sin uppenbarligt felaktiga flyktingstatus sekunden som man har besökt sitt forna hemland. Avslutningsvis, fru talman,
Definitionen av vem som är och inte är en flykting kan inte bli tydligare än vad den redan är. Det finns återigen, precis som ministern själv har sagt i svaret, tydliga skrivningar att förhålla sig till. Uttryckligen säger Anders Ygeman ändå att han inte avser vidta några åtgärder. Vad finns det då för skäl att se mellan fingrarna när det är alldeles uppenbart att det idag är närmast oproblematiskt att semestra i det land man säger sig ha flytt ifrån och inte kunna återvända till och ändå behålla sitt uppehållstillstånd? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, precis som Markus Wiesel ger uttryck för, reglerna är tydliga. Och det är upp till myndigheterna att tillämpa reglerna. Och domstol och myndigheter har ju också tagit bort flyktingstatus för någon som har gjort den typen av resor som Markus Wiesel ger uttryck för. Och domstolen har också dömt i enlighet med detta. Så om det behöver vi inte vara oense. Den möjligheten finns, så ser vår lagstiftning ut, så ser europeisk lagstiftning. Sen säger Markus Wiesel, jag citerar fru talman, att definitionen av vem som är flykting och inte kan inte bli tydligare än den är. Och jag välkomnar det. Det är ett bra ställningstagande från Sverigedemokraterna. Men jag blir lite fundersam eftersom Sverigedemokraterna i flera andra sammanhang har sagt att det inte är riktiga flyktingar som har kommit till Sverige. Och Markus Wiesel säger att vi ska bara ta emot flyktingar från vårt närområde. Och att sen säger han, jag citerar för talman, vi har främst tagit bort flyktingar från, som ligger långt bort från vårt land. Och då blir jag lite fundersam här. För att Markus Wiesel, ett av våra absolut största flyktingmottagningar vi gjort är ju från det forna kriget i Jugoslavien. Och flyktingar från Bosnien. Och ledande företrädare för Sverigedemokraterna har ju gett uttryck för att massmordet i Srebrenica inte skulle vara något riktigt folkmord. Och att de som flyr kriget inte skulle vara några riktiga flyktingar. Och det är ju så att, trots allt, att även om jag också räknar Ukraina till vårt närområde så ligger ju Mariupol, som nu bombas sönder av Putins krigföring, ligger ju längre bort än Mostar. Som många flydde från Bosnienkriget. Så min enkla fråga till Markus Wiesel är, varför ansåg ni inte att flyktingar från kriget i Jugoslavien var riktiga flyktingar, trots att de ju kommer från vårt närområde? Tack för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiesel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Ja, som Anders Ygeman säkert vet så jag har stått i den här talarstolen i de här talarstolarna flera gånger före, under och efter flyktingkrisen 2015, inte minst då i egenskap av ledamot i socialförsäkringsutskottet och som migrationspolitisk talesperson. Jag har diskuterat de här frågorna gång på gång på gång och så har även andra företrädare för Sverigedemokraterna gjort. Jag beklagar att Anders Ygeman inte förstår vår politik eller det vi har sagt hela tiden, för det borde inte vara särskilt oklart. Om man utgår från Dublinförordningen inte minst så är det tydligt att Sverige också har förbundit sig att följa de regler som stipulerar att man ska söka asyl i första säkra ankomstland. Och det är någonting som gäller fortfarande. Sen är det så att det är krig eller problem i vårt närområde, då har vi ett större ansvar att hjälpa de människorna. Det är inget konstigt med det. Och fru talman, rätten till asyl garanteras bland annat i artikel 18 i EU-stadga om de grundläggande rättigheterna. Asyl är dessutom en rättighet som beviljas till personer som uppfyller kriterierna i Genèvekonventionen från 1951 om flyktingars rättsliga ställning. Och det är som bekant det som brukar kallas för FN:s flyktingkonvention. Och redan i första kapitlet så tydliggör man vem som är en flykting. Termen flykting är därmed också rättsligt begränsad till att omfatta en person som har, och jag citerar, flytt sitt land i välgrundad fruktan för förföljelse på grund av ras, religion, tillhörighet till viss samhällsgrupp eller politisk samhörighet och som befinner sig utanför det land var i han är medborgare och som på grund av tidigare nämnd fruktan inte kan eller vill återvända till det landet. Slutcitat. Sista stycket, inte kan eller vill återvända till det landet, det går inte att misstolka. Definitionen av vem som är och inte är en flykting kan helt enkelt inte bli tydligare.
Jag upprepar därför att skyddsgrunden för de här individerna som antingen har upphört eller så har det varit felaktigt från början. Dessa personer har per definition förlorat sin rättsliga rätt att kallas för flykting. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Jag ber om ursäkt för lite korta sekundens fördröjning där. Markus Wiechel avslutade lite plötsligt. Ja, men, först är vi överens om, fru talman. Vi är överens om att den som har kommit hit med och hävdat skyddsgrund och sen åker tillbaka till ett land där han eller hon säger sig behöva skydd för, då bör mista sin flyktingstatus. Och det sker ju också, som jag beskrev idag, och Migrationsverket har ytterligare intensifierat det arbetet. Så det behöver vi inte vara överens om. Men jag blir lite osäker här, Markus Wiechel, för svarade du verkligen på min fråga? För frågan var ju varför ni anser att de som flydde från kriget i Jugoslavien inte var riktiga flyktingar. Medan ni tycker att de som flyr från kriget i Ukraina är flyktingar. Och med den definitionen som Markus Wiechel läser upp, ja, då skulle inte de från Ukraina heller vara flyktingar. För Sverige och Ukraina gränsar ju, så fitt jag vet, inte med varandra. Så det skulle vara intressant att veta varför den ena gruppen, de som flyr undan Putins krig i Ukraina, betecknas som riktiga flyktingar. Medan de som flydde från kriget i Jugoslavien inte betraktades som riktiga flyktingar. Och när man till och med från Sverigedemokraterna har gått så långt att man försöker förringa folkmordet i Srebrenica. Så det vore spännande ändå om Markus Wiechel kunde ta sig tid och utveckla sitt svar. För jag är helt nyfiken. För det har ju varit en rätt stor diskussion om det här. Och olika sverigedemokrater har ju sagt olika saker. Men jag hoppas att Markus Wiechel kan reda ut det här. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Markus Wiechel. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, folkmordet Srebrenica. Jag skulle nog säga att det råder väl ingen tvekan om att det var ett folkmord. Jag ser inte vad statsrådet har fått det ifrån. Och beträffande kriget i Jugoslavien så absolut var det flyktingar. Sen vem som, eller var person ska söka skydd, det är naturligtvis första säkra ankomstland. Och sen därefter får man väl bistå efter möjlighet. Men återigen, Anders Ygeman är ju en mästare på att försöka dribbla bort sitt ansvar. Och ansvaret han har i den här frågan är att svara på frågan. För att det sker att vissa personer som semestrar i sina hemländer blir av med sina uppehållstillstånd och sin skyddsgrund, det betyder inte att det är bra. Det betyder bara att någon gång då och då så sker det. Varför kan man inte säkerställa att det per automatik är så att de som åker på semester i sina hemländer, att de förlorar sin status som flykting enligt svensk definition och sitt uppehållstillstånd? Det borde vara en självklarhet enligt de internationella avtal som Sverige har gått med på. Och vi såg ju inte minst, fru talman, när evakueringen från Afghanistan pågick. Den här så kallade svensklistan. Det var ju en och annan där som var på semester i sitt hemland i Afghanistan i det fallet, som egentligen ansågs vara flyktingar i Sverige. Jag stannar där. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Först ska jag svara på Markus Wiechels fråga. Det är ju så att det krävs ju ett aktivt myndighetsbeslut. Så är det med all myndighetsutövning. Oavsett om det gäller att ge någon skyddsrätt eller upphöra med den. Och det måste också kunna prövas i domstol. Och det tror jag egentligen att Sverigedemokraterna funderar igenom också tycker är den riktiga ordningen. Sen kan man ju önska naturligtvis att fler av de som missbrukar skulle kunna upptäckas. Och det är därför som Migrationsverket har inrättat en speciell avdelning för att komma till rätta med den här typen av fusk. Sen är det väl tyvärr så att oavsett hur många insatser man gör så kommer det alltid finnas någon som man inte kommer att upptäcka. Så är ju tyvärr livets ordning. Men vi ska göra allt vad vi kan för att se till att de inte är. Sen frågade Markus Wiechel mig om folkmordet i Srebrenica, var jag fått det ifrån. Ja, det är helt enkelt Erik Almqvist som var
finanspolitiskt talesperson var det väl för Sverigedemokraterna. Han sa så här på minnesdagen av folkmordet i Srebrenica. Urvattnas inte begreppet rätt mycket av att kalla en massaker av 8000 personer, 0,1% av befolkningen, för ett folkmord? Han menade att det inte ens skulle vara klassat som ett folkmord. Och han var väl en av de mest ledande Sverigedemokraterna då. Och jag kan ju stå här i talarstolen och räkna upp ett antal citat, som säkert Markus Wiechert igen, av Sverigedemokrater som har hävdat att de som flydde från ex-Jugoslavien inte var flyktingar. Första asyllandsprincipen, säger Markus Wiechert. Ja, men Sverige gränsar inte till Ukraina. Då skulle det vara Polen som skulle handla om alla flyktingar. Eller Rumänien, eller Ungern. Och jag har ändå förstått det som att Sverigedemokraterna numera tycker att, för att citera en annan sverigedemokrat i södra Sverige, vi ska öppna våra hjärtan för de som flyr från Ukraina. Tack för det, och därmed var debatten med anledning